Jag måste säga att utan kanske att ha följt alla rekommendationer till 100% så är det en stor skillnad, i alla fall för mig. Jag har en helt annan ork, har lättare med motivationen, ser inte hindren och problemen på samma sätt som tidigare. Ja, skillnaden är ju att nu ser jag inte hela tiden negativt på uppgifter, telefonsamtal. Det går mycket lättare. Som jag sa, jag har inte följt det till punkt och pricka med kanske den riktiga motionen man borde, men jag har gått ner i vikt, vilket jag uppskattar och vilket gör ju att man har lättare för att ta för sig saker. Jag har en hund som kräver lite motion, så det är liksom oumbärligt en del dagar att vara ute och röra sig. Och om man tittar på stegräknaren på telefonen så har jag det dubbla i steg idag mot för vad jag hade för ett år sedan. Motivationen har gjort väldigt mycket. Så det måste jag säga har varit en stor fördel.